En ny sak som Google har kommit med som verkligen underlättar arbetsflödet, det är när man i en text man har kanske någonstans har lagt in en länk. Klickar man på den länken så kan man ersätta webbadressen med titeln. Det ser ju mycket trevligare ut än den här horribla länken. Om jag klickar på den här länken i dokumentet så kan jag välja här öppna förhandsgranskning. Vilket gör att den öppnas fortfarande i samma fönster. Den kommer inte upp som ett nytt fönster så att jag måste växla mellan olika tabbar. Utan jag har kvar mitt grunddokument och jag kan titta igenom den här bilagan, i det här fallet en presentation. Himla bra!